Den är kant där borta också. Oh. Tror jag funkar. Oh shit, ja. Backsnubben är blind alltså. Snubben är fucking blind alltså. Sjuka är att jag tror att hans kompis dog, va? Ja, jag tror också det. För han, och sen dödade... Alltså, chilla vilken nice kill, alltså. Holy shit! Regens shoten healar upp till sist, alltså. Ja, well played in the game, alltså.